Nosebreakers är något av det roligaste jag har gjort. The Acoustic Years. De bara sa, släpp en akustisk platta. Och vi bara sa, nej, det tänker vi inte göra. Vi tyckte det var en enormt dålig idé. Det var ju bara någonting vi gjorde lite på skoj. När ni vill. Får man spela när man vill? När ni vill. Hello. Men så småningom så blev vi övertalade mer eller mindre och vi presenterade idén för våra fans. Det var första gången vi bad fansen om pengar för att göra någonting sådär. Att folk betalade i förhand och sen så kunde vi bara göra det den idén vi hade liksom. Och det bara sa pang. Så vi vänkade in i studion och arrade om våra egna låtar. Your bitch in the cookie gang. Wiki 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 wiki. Coming down in my full steam space machine. Wow, what is this? Double. We need a tremendous amounts of low end for this next track. Low end that one drum cannot give me. Nosebreakers versioner är fantastiska. Musikaliskt tycker jag jag tycker nästan de är roligare än originalen. I've never been more excited in a studio than right now, seriously. Top level. Yeah, it doesn't get much better. Nosebreakers var nog också lite ett sätt att ta tillbaka kontrollen och göra Royal Republic till vårat alldeles eget igen. För det kändes som att vi hade varit ute och svävat lite här och lite där och vi var inte riktigt sådär hundra på vart vi skulle. Men Nosebreakers kändes som att det kunde liksom inte gå fel, för det var på skoj. Och det var skoj vi behövde just då. Plattan var svincool att spela in, det blev svinbra. Men turnén var liksom payoffen på något sätt. Sjukt kul att spela med de här människorna och jag har inget annat än superrespekt för dem. Alltså det var verkligen så att man liksom fick vässa sina chops varje kväll innan man gick upp på scen. Karlskronit och de kan fansen lira.